Boys and Girls Live Broadcasting from Stockholm, Sweden, Vällingby. It's nearly Merry Christmas time. No, it's the weather. Very beautiful. It's a Thursday. Just Thursday. Måste vara 7 eller 8 februari år 2013. Nu ska vi ta en liten promenad här. Vi promenerar på Bräckegatan ner till Vällingbyhallen. Man hör hur snön knarrar under skorna. Vi får se hur länge batteriet på mobilen räcker. Och det här är livesändning på Bambuser. Kan kolla sin sändning. Nu kommer en bil här som kör ner till tunnelbanan. Häftigt med så mycket snö alltså. Kolla. Wow. Helt otroligt. Tur att jag hittade på skor, vinterskor, som jag inte använt på säkert 5 eller 6 år. Det var länge sedan det var så mycket snö. Ja, här är vi i miljöstugan. Och där uppe på taket har vi antennen. Ja, vad är klockan? Ser vi här? 04:40 torsdag morgon. Ja. Tunnelbanan. En av de första turerna på vardagsmorgon. Ja, där har vi en annan bil. Shit. Oj, oj, oj. Den här kabeln ser inte bra ut. Gissa vem den tillhör. Jag säger inget. Här är vi vid Tangegatan till höger. Sankt Thomaskyrkan rakt fram. Vällingby centrum. Också rakt fram. Gissa, så mycket snö. Oj. Och det vi ser här är Kirunagatan nedanför. Höghusen längre bort som byggdes för 7-8 år sedan. Wow.
Drop-in solarium, öppet alla dagar 07-23. Ingen som solar där. 40 kronor, fantastiskt. Buss 541. Parkeringsplats som är ungefär Sankt Thomas-kyrkan. Här uppe har vi biblioteket i Vällingby. Oj, det var mycket snö här, alltså. Det kan man säga. Den här lilla kuren här, bakom bilarna, det är en nedgång till ett skyddsrum som finns här ungefär 50 meter under. Stort som en fotbollsplan. Fast det är ingen som vet om det, inte så många i alla fall. Ja. Här har vi också, ska vi se, slutet på Sankt Thomas-kyrkans byggnad. Vad har de för öppettider här på biblioteket? Måndag 10.00, tisdag 12. Idag torsdag öppnar de den 10. Här är huvudentrén till biblioteket. Oj, här är de lite röja snö. Snöröjarna. Det vi ser nedanför här är trappan. Och till vänster har vi en lokal som heter Trappan, som tidigare i alla fall var en föreningslokal för olika kulturella aktiviteter. Rör fram och i själva stället i mitt centrum. Nu börjar jag frysa på fötterna. Inte fötterna, men händerna. Nu har vi streamat live här på Bambuser i 10 minuter och klockan är 04.47, torsdag morgon. Jag har faktiskt ingen koll på om det är 6 eller 7 eller 8 februari år 2012 i alla fall. Torsdag morgon. Första torsdagen i det här året.
eller vad säger jag, den här månaden, februari 2013. Vi tar väl en tur ner för backen, eller ner för trapporna. Oops. Lite av julbelysningen kvar. Det ser ganska vackert ut faktiskt. Så här när det är insnöat. Här har vi Finnstaden, Vällingby. Röjar Ralf är det som har biopremiär. Oj, 8 februari, det måste det vara på fredag, alltså i morgon. Fredag. Oj. Vällingby torg, 33-41 befinner vi oss på. Här är några vid utetoaletten. Kanske någon uteliggare som har sovit över där. Är det polis eller ambulans? Ser jag inte. Hopp, här brukar barn leka när det inte är snö. Det var fart på den här traktorn. Oj. Här är någon bagare som jobbar med sina tårtor. Fina tårtor. Där kommer en till. Oj. Reklamskylt. Vad står det på den? Ät en McDonald's. Postis. Oj, nu är vi här vid det här K5-huset. Ja, nya Vällingby centrum kostar 5 miljarder kronor för att bygga. Inte många hyresgäster. Oj, har den här lokalen blivit tom här? Jaha, de hade inte heller råd att vara kvar. Men svenska bostäder gör vad de kan, fast det här skulle de nog inte byggt här alltså.
Här var det ingen snö för att, ja, det snön kommer inte åt där. Dessutom, jag tror de har värmeslingor i marken som gör snön smälter. Jo, snö har det varit på stolarna, så det är värmeslingor. Rakt fram har vi Fjällkompani och Lidl. Där fanns också Onoff som inte finns kvar längre. Och här har vi, oj, vilken tjusig belysning i träden. Jag såg när de satte upp det här. Det måste ha tagit minst en hel dag att sätta upp det på alla träden. Vi spanar in den här lastbilen här. Där nere har vi ytterligare någon som en traktor som jobbar med snöröjning. Härligt. Fågel som kvittrar i snön. Otroligt. Så nu går vi strax över tunnelbanebron här. Det är överdäckat. Förut var det bara luft där vi går just nu. Alltså inget alls. Så vi går i luften. Ja, här är vi tunnelbanan. Första tågen som ska köra in på Vällingby station. För alla som ska tidigt in till sitt arbete. Så här ser K5-huset ut. Konstigt att de inte har någon skylt eller märkning på den här sidan. Många bilar som åker förbi här annars. Ja, alla som ska till Vällingby centrum till och från måste åka förbi här. Här har vi ett svep över spåren. Kan man se? Nej, det ser lite dåligt. Här. Där borta. Har vi Vattenfall Rockstad med röda lampan om det syns. Jag vet inte, upplösningen är inte tillräckligt bra. Och här nedanför har vi garagen till tunnelbanan. Tunnelbanetågen körs in här på nätterna och på morgonen. Helt otroligt med fåglarna som kvittrar så här på morgonen. Alltså, snö och sen fåglarna kvittrar som de tror att det är vår. Ja. Sådana är naturens nycker. Rakt fram, här har vi det här raddan av nybyggen. Rakt fram. De här husen kom till här för 4-5 år sedan. Vi ska lyssna lite grann på fåglarna medan jag promenerar framåt här.
Nu börjar bli kallt om handen. Nu byter hand. Här är ett tåg, tunnelbanetåg, som far iväg mot Stockholms centrum, sen vidare söderut. Hagsätra eller Farsta, typ. Hoppas mitt magont här så går över nu när jag promenerar. Det var därför jag gick ut här så här tidigt på morgonen. Skulle inte gjort annars. Sitter för ofta, för länge. Ja, här har vi en av gångarna till butikerna i Vällingby centrum. Intersport. En cool rubrik de har. Vad står det? Sveriges sportigaste rea. Men det här var ju bra. 20-50% på alla vinterjackor. Det ska vi kolla här i helgen. Här har vi min favoritpizzeria, restaurang Mirella pizzeria. Och här borta har vi solursgaraget. Gratis parkering 4 timmar. Just nu är det ganska dött. Inte så konstigt. McDonalds, Vällingby. När öppnar de? De har fått nya öppettider. Jag tror det var 7, va? Just det. Och helgarna, fredag och lördag, har de öppet till 01.00. Öppet till 01.00 fredag och lördag. Så är du här i Falbona så välkommen att besöka McDonalds. Någon gång. Någon kommer nog finnas kvar här länge. Innedelen av Vällingby centrum som man har däckat över. Man tänkte täcka över hela centrum och göra ett inomhuscentrum, men det har varit för stora protester, så då satte de på det här taket som täcker i gångarna längst in. Så det är ett öppet centrum. På sätt och vis ganska bra, för att hade det varit ett innercentrum så hade de man låst där på nätterna. Nu kan man ju promenera här om man känner sig för det. Som jag gör. Rakt fram har vi här nybygget. Det här var det förut med en liten bensinstation. Och sen var det ett litet och fullt parkeringsgarage. Så rev man bygget. Och sen grävde man upp här under marken, som vi ser här. Typ 4-5 våningar under, och byggde det här solhusgaraget. Så att under den här stora foten man ser som insnöad, så finns det ett stort garage. Alltså. Rakt fram har vi ett solarium. Ganska malplacerat faktiskt. Jag tror det var Telenor hade en mobilbutik där. Okej. Nu har vi streamat live 25 minuter med Bambuser. Testa det här, Bambuser. Jag vågar inte streama med högsta upplösningen. Men eftersom det är så tidigt på morgon, så är inte så många bredbandsanvändare som kör mobilt. Så nu har vi all bredband
för oss själva. 1 megabit eller 2 megabit uppåt. Ett litet konstverk, om man kan se någonting där. Oj då, de har ju släckt ner för att spara på energi. Jag läste i lokaltidningen att man skulle sätta upp massor av övervakningskameror här. Länsstyrelsen gått med på det för att Pajalagatan 17-31. Här är en leksaksaffär. Albrektsguld, rakt fram. Triumf, damkläder. Bredenberg, damkläder, lite längre bort. En guldaffär till. Otroligt. 2 guldaffärer på samma inom loppet av 10 meter. Ja, MQ, modaffär. Och sen, vänta nu, det är en affär som har slagit igen här. Ja, just det, här sålde de ju sån här glas och porslinprylar som min mor brukar tycka om. McDonalds rakt fram. Morgonbussen. Vi tar en tur här, det är under mörkt. Här brukar vara smockat med folk på dagtid, men just nu ser jag inte så mycket egentligen. Syns jättedåligt. JC har vi där, Kapal. Kapal är de enda som har på sin belysning. Ska vi se, så. Dressmans skylt går inte att se. Kanske med om 5-6 år nya mobiltelefoner och bättre kameror så kommer det bli bättre mörkerseende. Han jobbar på bra den här tvätten. Är du i Hemköp? Och Stadion egentligen. Han sandar. Här har vi Wayne's Coffee. Swedbank, Sveriges uslaste bank. Hoppas att de går i konkurs. Riktiga bedragare, lurendrejare. Jag kommer inte på mer relativa ord, men det var de med.
Så har du pengar så ska jag lite insättningar, så använd inte Swedbank. Katastrofbank. Bobbys hårstudio. Jaha, vad kostar en klippning här? Långt hår 350 kronor. Kort hår 300. Pensionär 250. Stadion in the movement. Sen har vi lokalpolisen som håller till en trappa. När de är här alltså, ibland. Jaha. Här är en lokal till som har slagit igen. Det står, välkommen till en varmare höst. Där var det ett fik, vill jag minnas. Mm. Och det var tråkigt. Det är roligt med en lite småfik. Men det går inte ihop. Så, här ska vi se, nu kommer vi till Vällingby busstation, eller T-banestation också. Här avgår bussar mot Järfälla, Sollentuna, Spånga, Solna. Och rakt fram har vi Vällingby läkarhus. Nu ska jag snart sluta här. Så fort vi har gått förbi här. Här är buss 541 mot Jakobsbergs centrum. En tjej som kör, det var lite långt. Här är Baron restaurang, inga skyltar här. När man byggde om tunnelbanehuset så ville ju SL att de skulle flytta härifrån, men Baron gav sig inte och fick ha kvar sitt lilla utrymme. Här har vi Vällingby T-bana. Dumt. Jag brukar följa med folk på, ja, sen någon gång efter 16-året som väntar på bussen. Buss. Öppettider. 04:28 öppnar tunnelbanestationen. Helt varmt. Här har vi en biljettautomat. Man kan kolla sin reskassa. SL-ledningens nya idé fungerar ganska taskigt. Jag tror inte pensionärer klarar av det. Även jag som håller på med teknik tycker det är knepigt. Nej, det här skulle bli på ett annat sätt. Rulltrappan. Rulltrappan från tunnelbanan som kommer från innerstan.
Längst till höger så har vi nedgången till tunnelbanan som går mot city. Och den här ner går till Hässelby. Nej, ska han åka? Nej. Han. Snart. Så mina damer och herrar, batteriet är på upphämningen. Och nu avslutas denna livesändning. Klart slut.